Joel här. Välkommen till min kanal. Ja, nu är det meteorologisk sommar i Göteborg. Så sommaren har kommit till Göteborg. Ja, så nu ska vi höra ett inslag från detta av P4 Göteborg. Inslaget kommer här. Under helgen blev det officiellt sommar i Göteborg. Det var Göteborgs-Posten först med att berätta. Meteorologisk sommar är det när dygnsmedeltemperaturen har varit högre än 10 grader under 5 dygn i rad. Och i år inträffade detta tidigt. Vanligtvis brukar det ske först i början av maj, säger meteorolog Linnea Ren till tidningen. Men även om det är sommar så kommer nästa vecka att bli kallare igen, särskilt om nätterna. Hanna Sandgren, P4 Göteborg. Sommar och sol. Ja, så där hörde ni inslaget. Ja. Ja, precis som de sa så kommer det även bli lite kallare nu, nästa vecka. Även på nätterna kommer det bli lite kallare. Ja. Även om det är meteorologisk sommar nu. Ja. Och det är bra, kära vänner. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Ja. Så glöm inte detta nu. Ha det bra. Hejdå.